Idag ska jag måla ett bild av ett foto som jag tog på Birger Jarlsgatan i Stockholm. Det är Hotell Crystal Plaza. Jag tycker den bilden har ett väldigt fint ljus här på ena väggen och sen den där väggen är skugga och här nere är en bil och en cyklist och några gångar också. Så jag tror det här blir ett väldigt bra motiv att visa på hur jag jobbar när jag målar akvarell. Jag ska göra några förändringar på den här bilden. Jag ska lägga in några personer här som står utanför på trottoaren eller på den här tvärgatan som är där. Sen ska jag flytta bilen lite till höger, jag tycker den är lite för mycket i mitten där. Sen tror jag det är en cyklist till vänster också. Jag kan faktiskt vara med där lite i skymundan sån där också. Det som är tydligt för den här bilden är ju att jag ska försöka få fånga upp ljuset som är på tornet på vänstra sidan byggnaden och få de andra lite i skuggan och sånt där. Och som jag pratade om tidigare så brukar jag göra lite varmt och kallt. Men det kommer vi till senare. Först ska vi rita upp det här motivet först. Och när man ritar upp motiv så brukar jag göra stora ytor först. Och man ser inte tornet här, toppen på tornet. Men det har jag kollat på Pinterest att på byggnaden hur tornet ser ut. Så jag kommer faktiskt få rita dit tornet. För jag vill få med den där tornet för jag tycker den är fin. Så att det här tornet kommer hamna ungefär där. Sen har vi hela byggnaden ner här och här någonstans har vi då gatan. Den är lite lös nu men jag kommer att fylla i hårdare sen så jag ska se vad jag gör. Sen har vi tornet. Och den där och så har vi byggnaden som går lite grej så. Och sen går den här väldigt brant ner här. Och sen har vi den här byggnaden, den lutar lite sådär. Bilen har vi här någonstans, att vi sätter in där. Och sen har vi människorna här, tänkte jag personer. Där ska jag räcka för att få sakerna på rätt plats så att säga. Det här är ju bra att göra först, lite enklare så här. Så vet man att man gör rätt. Nu kan jag ju rita lite noggrannare här. Jag har ju då tornet där. Och jag har kunnat lite nubbla till där och så lite torn sådär. Sen har vi medeldelen på tornet där. Sådär. Sen har vi då ordentlig. Så har vi en till sån där ring som är lite större nästan här. Sen har vi då fönster av de här gluggarna som är så de får ju också den här bågformen som är på den här. Den där hade vi sen. Det är riktigt att den här får rätt formen där. Sen har vi en ordning till här och den har också en sån här rand. Den här cirkeln som den här böjformen här, den blir ju mindre och mindre ju längre jag kommer ner här. Den kommer att vara mer böjd där uppe. Jag skulle nästan vilja sudda bort lite på den där. Sen har vi då, här går det lite tagsnett ner och här har vi lite spetsigt tag. De här detaljerna kommer inte rita så noga. De är väldigt diffust där borta. Vi har fortfarande lite fönster här. Flytta ner dem där. Rita dem väldigt. De ska ju väldigt ljusa de här. Då kan man knappt se de här fönstren nästan. Så att jag kommer sudda bort dem lite grann. Det verkar tokigt och ibland ritar jag för hårt nämligen. Så jag vill inte det ska vara så kraftigt. Vi kan ju fortsätta, nu kan vi fortsätta hitåt. Vi har 2 små tak där. Vi har ett lite kraftigare tak där. En liten spetsig grej där. Sen har vi en liten runde som sticker ut här. Inte så viktig men det kan vara kul att med den. Sen har vi ett tak till där. Vi har en skorsten. Ett till tak mindre, 2 mindre skorstenar. Ett fönster där. Ja. Också något som var lite diffust. Centrum kommer ligga här på det här och på människorna på bilen där. Nu kommer jag att ha ett problem när jag tecknar upp det. Jag brukar få jag rymmer aldrig i alla våningar. Typiskt. Och jag tror att det kommer att bli lite tokigt här också. För vi kommer att ha en balkong här någonstans. Vi kommer att ha en balkong till det här. Och här är det 2 våningar med fönster. Vi får se om det är. Och här är också 2. Ja, det blir lite små fönster här. Ser ni att den här linjen nu som är böjd där vi rakar och rakar längre kommer in här. Här har vi en affisch, en liten skylt, sen har vi dörrarna.
bryta ner gatan lite till här. Jag kan börja rita lite noggranna här. Fönster. Balkong. Den sträcker sig ut en bit till här. Det går nästan lite runt så. Den här är samma sak. Lite ben från den där ska inte gå bort att göra. Så har vi lite mer. Fönster är lite jobbigt att göra. Och den här utbyggnaden lite fönster också. Det här kommer att vara lite ljusparti. Jag nästan ska inte rita dit så mycket. Därför att de där kan jag rita dit, måla dit faktiskt. Jag vet vad de ska vara. Så jag får rätt lutning på dem. Här har vi gatan. Här har vi en till port där. Här har vi också en fönster bara. Och de har en liten lutning lite på dem. De försvinner bort så lite perspektiv. Människorna får nu sudda bort. Så här ska vi flytta ner dem en bit hit. En person som står här. Och så har vi en till person. De kommer att vara lite ljusare bakom det här, jag tänkte. Då stämmer det en bättre storlek på dörren här också. Så. Den här bilen har vi passerat här. Den ser lite stor ut nu som jag gjorde en skissen här med. Får krypa ner lite grann den där målen. Så jag kanske vill lite reflektioner från den ner på marken. Jag tror det stämmer storleksmässigt. Trottoarkanten. Och här slänger vi in där. Den här byggnaden kommer inte heller vara så här jättetydlig. Den kommer att vara nästan silhuett. Så jag behöver inte rita den så här jättenoggrant. De här grejerna som sticker ut är bra att ha med. Fönster där, fönster där. Öppning här. Ja, det kan funka så. Trädet här, det ska inte heller rita dit för det kommer jag kunna måla dit sen. Vi har den här cyklisten också. Han vill att han ska komma in i bilden här så att jag gör han cyklar här. Gör vi honom. Jag tror han ska inte heller vara så tydlig. Där har vi honom. Så det är lite fart in i bilden. Så det räcker för att börja måla faktiskt. Och nu när jag ska måla det här så kommer jag måla väldigt varmt här. Varma, ljusa färger kommer jag väldigt ljust här. Så man verkligen får skillnad mellan ljus och mörk i bilden. Det är väldigt lätt när man målar det här gult här och så målar man gult och så blir det lite grått här och så lite brunt där och så blått där. Så blir allting i samma styrka. Så man måste verkligen tänka på det att man lämnar nästan vitt här på vissa ställen och kommer att bli väldigt mörkt på andra ställen. Och det är samma sak med varmt och kallt. Det kommer att vara väldigt varma färger här. Väldigt varmt, gult och rött och vitt. Och sen kommer jag över lite mer kallare röd här. Alizarin här och kanske lite violett på det här huset. Och här nere kommer det nästan bli lite grått då, eller nästan lite blåaktigt här nere. Blått här nere. Bilen kommer att göra lite grönaktigt för kontrast till det här då. Men jag börjar med att måla hängen här. Och då kan vi titta på min palett. Jag har ordnat färgerna, varma färger här. Lite jordfärg i mitten och sen kommer jag över till kalla färger här borta. Och så har jag en liten grön där borta faktiskt, en turkos. Jag har Indian Yellow, jag har Cadmium Orange, Cadmium Röd, Alizarin Crimson. Jag har ljus ockra, jag har Burnt Sienna, jag har en violett. Jag vet inte riktigt vad den heter. Jag har en ultramarinblå, kobaltblå, cerulean. Sen har jag lite ursäkta mig, Viridian grön där som jag sällan använder. Eller nästan, det ligger en liten klick kvar där borta. Undvik, det är farlig färg. Alltså det blir jättemycket av den så fort man använder den. Sen har jag neutral tint och turkosgrönt här borta. Turkosgrönt. Den är svår att blanda fram den där färgen. Och så har jag min palett. Jag brukar blanda färgen här. Ibland kanske jag gör någonting på de här ytorna också. Ursäkta. Och så en svamp.
En liten sprayflaska. Jag har en liten vattenbytte där och då försöker jag då. Försöker på ett speciellt med att misslyckas med. Jag försöker ha varma färger i ena och kalla den andra, men ibland glömmer jag bort det. Här är mina penslar. Jag har en lite större mopp här som jag gör stora ytor med i början här. Sen har jag en annan lite mindre. En Skoda Perla som jag gör detaljer och målar mindre grejer med. Sen har jag en ännu mindre här som jag sällan använder. Den använder jag mest när jag signerar kanske, när jag ska göra små grejer. Men den ligger på resten. Sen har jag en liten sån här rigger så att säga. Om jag gör mycket smala och tunna linjer så kan det där vara bra att göra det. Det är de penslar jag har. Jag har mer penslar med den där jag använder. Så jag börjar här uppifrån och börjar med lite blått här uppe. Och det är direkt, det var den blåa som vi har där. Jag kör lite koboltblå blandat med lite cerulean för en liten grönaktig ton på det. Den tror jag blir fin att börja. Vi tar och sprayar lite först. Fukta pappret lite grann så flyter allt ihop. Det första laget färg jag gör så vill jag att det ska faktiskt vara rätt så flyta ihop rätt mycket här. Och himlen brukar jag faktiskt göra lite mörk. Eller ta i lite grann på himlen faktiskt. Det blir lätt att den blir för blek. Och om jag gör lite mörkare himmel så lyser ju andra istället. Kommer ner här ska jag faktiskt låta den ljusna när den kommer ner lite grann. Jag ska faktiskt ta och göra lite mer, ta fram min ljusocker här nu faktiskt och måla med den också. Det är nästan vitt där borta, ser ni det? Där är ännu kraftigare. Här ska vi nästan kunna väldigt tunna färg på den där borta. Men när vi kommer ner så lägger jag på lite kraftigare längre än jag kommer. Nu kom det med lite börnskärna där, gör ingenting. Där har vi den. Den här personen kommer att vara så mörka så jag kan måla över dem också. Så. Det där tornet är faktiskt lite grönaktigt så vi ska ta och måla lite nu. Så. Här har vi lite. Det gör ingenting om det. Oj. Vart det ena fel grej där. Det gör inte om det gröna flyter ner med det här. Det är bara bra om det blandas lite grann. Här pratar vi att jag ska ha lite mer kallare färg här. Det lägger faktiskt en lite... Jag vill faktiskt ta lite lila till och med på slutet. Det blir lite blått lägger ner på den här också. Så jag får en skiftning i färgen här då. Jag kommer ändå måla över mycket av det här sen. Men det är bra om man får ungefär rätt färger på... Så, när vi ändå har den lila i penseln så kan vi ta den här borta också. Nu vart det lite mycket där. Jag ska nästan ha lite mer röd vill jag ha där. Och jag tar och gör den lite blåare när jag kommer ner här. Nej, gränden kommer att vara rätt mörkt. De här jag tänkte ha lite ljus kring de här människorna så att jag lägger en liten ljus fläck kring dem så här. Så, och sen har vi då lite, jag tar dem och mörkar ner här i hörnet också. Här har vi lite kalla färger nu, det är att jag kör lite blått. Det första laget kan jag ju säga också, försök hålla det så rent som möjligt så att ni inte börjar blanda i grått och sånt där. Det är dumt. Nu ser himlen glömde jag bort här. Jag börjar tänka på annat.
Och då brukar det vara ett problem att få dit en snygg kant eller där. Men jag vill att himlen ska vara lite mer... Och faktiskt vara lite varmare när den kommer ner. Här tror jag det borde funka där. Bilen där ska ha en liten... Jag tänkte jag ska vara lite turkos på rutan där. Lite fint. Matchar tonet där uppe lite grann. Men nu är en liten toning på rutan där faktiskt. Den kommer bli rätt mörk den här bilen i övrigt så att den kan få se ut sådär. Ja, det här räcker som en start faktiskt. Då ska det här få torka. Och då går jag och lägger den i solen istället. Nu har pappret torkat. Det hör man på ljudet att det torrar finare så. Och jag brukar börja uppifrån och nu byter jag pensel. Nu tar vi en mindre pensel. Den där 10, storlek 10. Och jag börjar uppifrån med tonet där uppe. Och där har vi Pånerin det gröna färg. Jag tar faktiskt och mörkar ner den lite grann. Jag har en liten tonet där. Fyller i högersidan här nu lite grann så att jag lämnar den här vänstra sidan lite grann. Jag kan faktiskt ta en liten brun för att blanda i här också så vi får lite brytning. Lite mörkare på den sidan. Det är lite ränder här också, kan man göra några av dem där så. Det är mörkast längst ner till höger där så där tar jag en ännu mörkare färg där. Sen har vi då det här själva böjen runt där. Jag tar lite ljusockra och bönskärna här. Försöker blanda upp en färg. Försöker fylla in den formen där. Sen tunn där, sen blir det kraftigare där. Och där nästan ska man kunna ta lite av den här gröna igen och lägga i där så att vi får fram den mörk skuggan här. Så det får räcka så. Sen kommer vi till en liten brun färg igen här då. Kör med varma färger här. Lite renare ska det vara så här. Jag tar och lägger i den här färgen här. Vi har några av de här kan jag faktiskt måla med penseln här nu. Och är riktigt mörkt. Sen har vi en sån här båge till här. Tunn i början här och blir tjockare längre fram här. Jag tar lite och lägger i lite mörkt i ovankant på den här medan den fortfarande funkar den här fönstret här så får jag en liten, kan man ordna med lite grann. Ja, jag tror det räcker så här. Den här ska faktiskt gå runt hörnet där. Fyller lite till där. Det är lite små duttar. Du ska inte göra för mycket duttar. Men det är lite taggigt där också. Så, det tonet ska räcka så här. Det ska vara i sin enkelhet där. Säger jag och så samtidigt går jag dit och lägger dit lite. Det är ju liten knurrutt. Lite små detaljer här som jag tycker man kan diffusa grejer som man inte riktigt ser vad det är. Lägger dit dem där. Så, det är bra. Sen tar vi nästa våning. Se att den här blir lite svag. Lite kraftigare så. Den målar jag alltså med ljusocker och bönskärna hela tiden. Jag håller de här varma färgerna här hela tiden så att det ska få någon blanda för mycket färg. Fönstren är ju faktiskt ljus här så jag lämnar dem lite ljus. Sen har det här lite tydligare såna här taggar runt så här. Börjar med ljusockra på de som är längst till vänster. Sen tar jag lite mer bönskärna i de där när de kommer mer till höger. Fönsterrutan där. Den här rutan gör jag faktiskt med lite dry brush. De är så belysta så de ska faktiskt vara väldigt diffusa. Jag tar och lägger i lite mer kraftig färg här. Det där var mycket. Den får jag glida ut lite grann. Nästan så jag får torka upp lite där. För mycket. Så. Jag ska hålla mig till den här bönskärnan. Eller ljusockran faktiskt när jag jobbar här.
tänker börja med lite svagt med en elitsarin här längst till höger. För den kommer ju finnas här borta sen. Så du får en liten skiftning här. Så. Det där tror jag blir bra. Då har vi en till sån här radda med grejer här. En till sån där båg. Men den är väldigt diffus den där. Den är faktiskt bara lite taggar sådär. Sen har vi fönstren här. De här är lite kraftigare. Lite tydligare på något sätt. Och längre ner, lite mörkare här. Här har vi en fönsterrad till också. Jag lägger bara lite försiktigt och lite börnstjärna i kanten här så att vi får en liten... Man kan ana de där fönstren lite grann. Man har faktiskt ett kryss de här. Och det är lite vanskligt att göra ett kryss i alla fönster. Då blir det lite för tydligt. Utan man lägger dit krysset i ett fönster. Den här är faktiskt bara ett streck där uppe. Så man lägger dit det på det ena. Så får folk som tittar på tavlan fantisera ihop de andra där. När jag ändå är här nu, det är fortfarande blött här, så tänker jag gå över på den här skuggsidan här också. Den är ju väldigt mörk här uppe. Och då får jag vara försiktig när jag tar det. Så det inte blir allt för kalla färger. Jag vill fortfarande ha varma färger här fast. Eller inte, får inte vara blåa färger utan det ska väl vara. Jag hade tänkt att det skulle vara lite kallrött istället här. Och börnstjärna för att köra med. Sen vill jag mörka ner när jag kommer ner. Mörka till det lite grann. Jag kommer att göra lite mer fönster här sen när den här blir... Nästa varv. Här ska det vara riktigt mörkt. Det här taket är väldigt mörkt. Här är också ett mörkt tak också. Gå ner där så. Tar vi lite av den här och blandar lite. Bryter med lite blått så vi får lite kalla ner lite grann här. Så inte kallare längre ner. Det var inte riktigt. Här ska man ha haft en större pensel. Jag kör med den här lilla så länge. Ja, jag tror det där kommer att bli bra när vi får på lite fönster på dem kommer jag faktiskt göra sen. Här har vi balkongen. Balkongen består av fönster faktiskt går ner bakom balkongen här. Oj, det har varit väldigt mycket rött där faktiskt. Nu får vi dra lite av det röda, lite mer röda också. Så. Vad kan vi göra med? Vi ska faktiskt göra den där skuggan där riktigt. Då tar jag faktiskt blandar blått och börnstjärna får en mörk färg. Som fortfarande är brun. Lägger den här. Så. Och så tar jag och mjukar upp den lite grann. Det blir för kraftigt där. Sen, här får det vara det här ljusa. Här kan vi faktiskt ta lite av den här. Kan vi ge lite grann där. Här kommer vi ner till nästa. Här kan jag ju faktiskt lägga lite mer varma färger. Jag tänkte det ska vara väldigt varm skugga här. Från lite ljusockra kring de här fönstren. Ta lite mörkare här. Blanda. Jag undviker, som ni ser så försöker jag undvika att måla med samma färg på stora ytor. Det brukar sällan bli bra. För att lämna fönstren här så kan jag som fylla i dem med lite mörk färg i kanten bara så här. Så får man en de är lite för stora de där fönstren. De får inte vara... Jag kan tycka som... De här är ju lite skugga. De är ju lite längre ner de här fönstren. Så vi får mörka ner dem lite grann. Sen har vi den här balkongen igen här. Tar jag fram den här mörka färgen med bötsienna och ultramarinblått. Får jag en mörk
mörk färg. Den där. Räcket kommer jag faktiskt att göra sen när den torkat uppe på här. När det har blivit lite torrare faktiskt. Här har vi också den mörka färgen. Det blir lite mörkare längre ner. Det här ska jag nog inte simma upp så mycket. Ja, jag tror det funkar där. Nu kommer vi riktigt mörk nu. Ta ännu mer blått i den här litsarinfärgen och den här då. Och få fram nästan den här färgen bakom bilen här. Här är det riktigt mörkt. Försöker få den att sitta ihop. Det kan vara lite svårt, då kan man faktiskt spröja lite på den där så det kan glida ihop sig sådär. Här har vi fortfarande lite mer rött i färgen. Här vi håller på här. Det blev lite dålig den här balkongen. Jag fyller i lite till. Och de där gluggarna kommer ju faktiskt vara ännu mörkare så att vi kan faktiskt måla över dem. Många beslut fattar jag medan jag håller på och målar som ni ser. Som ni hör. Så att jag vill ha ännu kraftigare markering av skuggan under balkongen. Så jag får faktiskt ta i och lägga i den lite till. Jag kan faktiskt lägga lite försiktigt in där också. Det är faktiskt väldigt mörkt där. Ibland är det mörkt kan jag lägga lite mer mörkt där borta. Här kanske jag fyller lite mer så. Ja, jag tror det får räcka. Nu ska vi kunna ta och göra räcket där. Och då kan man ju tänka sig att man kan ta en jättetunn pensel. Men den här penseln klarar faktiskt att göra rätt så tunna saker också. Det är tunt räcker det där. Nu tystnar jag. Det beror på att jag koncentrerar mig väldigt mycket just nu. Nu tippar vi överliggare också. Sen är det några band också. De där gör jag när det är fortfarande lite. Det har varit lite för tidiga de där. Ja. Jag tycker de var för mörka. Ja, sånt händer. Gör samma sak här. Jag gör dem lite för kraftiga tydligen. Tystnar igen. Så när vi ligger där. Också varit lite. Jag ser de där tycker jag var för tydliga. Ja, där tror jag blir bättre. Här var också lite för tydliga. Man kan ju faktiskt rätta till lite när man målar. Här kan vi vara lite noggrannare på de här fönstren. De här fönstren är lite mer mörker. Och kan ha lite mer detaljer på sig. Oops. Det var inte för kraftigt. Det var fel färg. Jag vill inte ha blått där. Ja, jag fick bort det. Så, vad ska vi göra nu? Nu kan vi gå över till här borta kan vi faktiskt göra. Det här tror jag kommer vi blöter lite där så att det inte blir någon skarp gränsen. Jag ska fortsätta där sen. Jag kan faktiskt göra de här detaljerna här borta. De ska jag faktiskt göra med lite dry brush. Eller skimra som man säger ibland. Alltså det är väldigt torr pensel. Och mycket färg, mycket pigment. Mycket färg på den. Så jag lyckas med det här. Här har vi lite sån. Ni ser penseln den. Här har vi lite sån här. Jag försöker faktiskt få dit de här fönstren. Ungefär jag tycker att de är. Det här gör att de kommer att se väldigt, de är ju väldigt belysta de här fönstren. De kommer att vara
inte se så mycket av dem. Däremot det där taket är lite mörkare. Nu gör jag inte det taket jättemörkt som det är svart på bilden där, men jag vill faktiskt behålla den här sidan väldigt ljus. Så väldigt försiktig med färgerna här då. Jag har en skorsten där. Nästan lite röd hade jag tänkt den skulle vara. Lite mer skorstenar där. Lägger i lite rött i dem där nästan fortfarande lite blöta lite tyckte jag. Den där väggen är faktiskt inte så belyst. Den kan vi faktiskt mörka ner lite grann. Här är också en vägg som lite, där taket är lite mörkt. Ja, jag tror det där funkar. Jag vill mörka ner den här lite grann. Nu var det smutsigt där, det tycker jag. Jag förstår inte varför den smutsen kom hit. Så. Det blir rätt smutsigt om man använder svart. Om man har blandat fel färger helt enkelt. Lite mer detaljer på det här. Ja, det där funkar. Då har vi en skugga som går där över faktiskt. Och den tänkte vi skulle göra röd. I överkanten i alla fall. Så här. Nästan till en början där. Och så går vi över till lite mer bönsienna i den. När vi kommer ner här. Så kan vi ta lite vitsarin in till den här. Det är lite mörkt. Så vi mörkar ner den ner så. Och sen kan vi ta, nu är vi nere på blåa och så här kan vi ha blått där nere. Och så kan vi låta dem där möta varandra här. Det kan bli bra. Lite ljusare bakom det här paret som står där. Det ska bli lite silhuett så. Nu ser det inte mycket ut men jag kommer faktiskt gå dit och lägga lite fönster på det där också. Jag tar och sprayar dem där så att de flyter upp lite grann. Nästan så att de ska få rinna ner lite grann. Så. Det är bättre. Nu ser ni inte att de rinner men ni kommer att se när jag viker ner den här hur det rinner ner här. Det där tror jag blir snyggt. Och så har vi de där. Och vi ska ta och göra. Det här måste få torka innan jag lägger på fönstren här. Lite mer. Lite för blött. Den där ska vara ännu mer torr innan jag lägger fönstret. Men jag ska kunna ta den där sidan. Jag kan faktiskt ta en större pensel. Men ni ser mig stå och gnida med den lilla penseln. Uppe är det mörkt. Jag tar lite lila här. Jag tar lite neutral tint i den här också. Det ska inte vara så mycket. Jag får lite mindre färg på det faktiskt. Den. Och sen tar vi och tar lite vitsarin i den. Så vi varierar färgen lite grann här. Sen har vi en. Sticker ut en liten grej där. Sen har vi ett fönster där också. Jag lämnar fönstret faktiskt. Kan vi fylla i det sen. Nu tänkte när jag kommer ner så ska jag faktiskt göra lite mörk. Så jag tar och blandar lite ultramariner här och börnstenar i den här lila färgen. Så får jag en lite mer mörkare färg. Jag har en liten tagg där som sticker ut också. Och sen när vi kommer ännu längre ner då tar jag ner ännu mer börnstenar och ultramarinblått i det där. Ännu mörkare färg. Jag kan faktiskt få flytta ihop lite med gränden här också. Så får vi en skiftning i färgen här från det här blå, rödlila här uppe, lite rödare och så lite. Så vi inte målar den i samma färg hela vägen för det vill alltid bli stelt och tråkigt när vi gör på det sättet. Här har vi cyklisten. Här kan vi lämna lite ljus kring honom där då. Sen har vi lite, nu har vi marken här då. Här ska vi ha lite. Jag tänkte faktiskt göra så att jag har lite ljusare
som jag gjorde tidigare. Lite ljusare kring deras fötter där och så tar vi lite mörkare bredvid dem så här. Så vi får en liten... Nu får vi ta riktigt mörkt igen nu. Lägga här. Oj. Får nog ta en mindre pensel. Faran med stor pensel är att det blir för mycket vatten man använder. Tar man en mindre pensel så den är lättare att fylla upp. Så i motsats till många andra instruktörer så brukar jag säga använd en mindre pensel när ni målar så att ni får mycket pigment på penseln så att det inte blir så blekt alltid. Jag måste torka innan vi gör mer där. Där börjar det bli torrt och då ska jag faktiskt göra dit de här fönstren som jag har på gång där. Jag tar en burnt eller alizarin och lite burnt senast så jag får en liten väldigt torr pensel. Jag fyller i lite här. Men lite försiktigt bara så att man markerar lite att det är lite grejer på gång här. Att det finns lite fönsterrutor där. Det är någon liten halvpelare här också. Så. Ja, det är tur att man inte ska bygga hus efter mina akvareller. För det skulle se ut väldigt... Det skulle bli väldigt... Jag tar lite mer blått i min... De här fönstren är väldigt mörka längre ner. Man får inte upprepa sig för mycket. Det där tror jag en liten... Den här. Den kanten. Ja, jag tycker det har varit för... Det har varit inte bra. Jag glider ut dem där lite grann. Det har varit lite för tydliga. Det ska på ett träd där sen också så att vi kommer som fixa det sen. Ett knep man gör när man gör ett fönster lite tydligare än de andra, noggrannare. Och då kommer de automatiskt de andra fönstren se ut som att de också var noggranna. Och det är det bästa. Att sitta och göra noggranna fönster över hela, det blir stelt. Att det blir bättre att göra. Jag tror det funkar så här. Vi ska ha lite markera några fönster kraftigare ner. Det funkar. Det där är fortfarande för blött. Vi kan gå på och lägga i lite kraftigare markeringar på den där väggen också. Här ska vi inte förtydliga heller. Det är inte så att man... Den här ska man... Det är nästan så att den är bra som den är. Och ändå fortsätter man. Det här är ju farligt. Det här ska man ju inte göra. Den är bra. Jag tycker den är bra. Låt den vara. Det är bra där uppe. Vi låter det vara. Jag gör något fönster här nere istället. Där ser ni att det är alldeles för blött för att göra någonting. Så det går inte att göra. Då kan vi ta och göra... Då kan vi ta faktiskt och måla bilen. Den ska vara blå. Nästan lite cerulean. Blå, nästan lite mörk. Väldigt mörk faktiskt. Vi tar och... Bilarna det är viktigt att man inte gör bilarna, sitter och pillar och gör dem för noggrant med detaljer. Utan bilen måste ju vara i samma flöde som övriga penseldrag man har på sin målning. Och det innebär att man får inte göra den för pillig helt enkelt, för då kommer det inte stämma. Det jag kan se är att den är rätt mörk på huven, den har lite blänk här framme. Och lyktorna. Här. Jag har en stötfångare här. Och sen har vi då lite fönsterrutor på sidan här. De här kan jag lite... Man anar dem bara så att jag gjorde dem faktiskt. Bara sådär. Sen är det rätt mörk här i övrigt. Jag lämnar lite ljus för att göra en liten... Det hjulen är. Tänkte man gör lite driver så det blir lite... Bara några små blänk blir kvar där. Sen har vi lyktorna och så har vi stötfångaren här. Det blir nästan väl mörk. Jag måste mörka ner bakom den här bilen också så att den inte blir så jättetydlig. Och sen har vi då ett däck här. Så har vi ett däck här. Så har vi ett däck där. Sen är det lite ljust under bilen här också. Den
får rinna lite grann här igen. Ner över här. Lite mörkare så att det är framför den här bilen. För att den sitter ihop med bakgrunden så att det inte sticker ut för mycket. Ja, jag gör så här. Men här ska vi ha väldigt mörkt. Jag vill inte mörka på lite till. Och sen har vi lite mörk färg. Jag tar lite olika mörka färger nu. Jag behöver alltså inte köra med samma mörka över hela. Så är lite olika. Lite lila till och med. Men det blir mycket blått. Med mörka. Lite uppkäftig, den ser ut som en den har fått, bilen har fått. Nu ska vi ska ner där rikta lite. Det ser ut som att det sitter något i baksätet där. Det är ju bara läckert. Ändå med den mörk, när jag har ändå en mörk färg på penseln kan jag faktiskt de här gluggarna, de här öppningarna som är här också kan vi faktiskt ta och göra. De är lite halvbågade sådär nästan. Här är ett bra mörka ner krispbilen för väldigt mycket kontrast där också. Sen har vi någon som kanske upptäckte att det står ju faktiskt Hotel Crystal Plaza där också. Det kommer jag helst lägga in innan det blir allt för torrt det där. Rött har vi här. Och då står det ovanför här står det hotell faktiskt. Och nu skriver jag inte hotell utan jag skriver bara lite på måfå så. Sen har vi då, här står det Crystal Plaza står det. Det är lite skugga på den så jag tar och lägger lite alitzarin också på vissa ställen kring det där så att vi får en liten reliefeffekt på det hela. Jag tror det funkar så. Man kanske varit lite tydlig. Vi tar inte pappersservett igen. Trycker till lite så här. Så det får inte bli för mycket. För mycket av det goda. Ja, det är bra. Då är det där fortfarande lite för blött tycker jag för att göra. Och de där är också lite för blöta. Möjligtvis skulle kunna få dit lite fönsterrutor här. För lite tjock med färger. Den här kan vara fint att lägga i medan det är lite blött så de inte blir så skarpa. Bara fanns det några streck där också. Lite skugga på överkanten. Ja, det får vara sådär. Den här bilen sväller upp eller flyter hitåt. Jag brukar måla upp det luta lite till här, men nu när jag skulle visa här så var jag tvungen att jag har den lite liggande. Hoppas det där räcker så. Vi kanske kan göra människorna där. Hade jag tänkt. De har jag bara hittat på. Vi tar lite rött i provar här med lite ansikte där. Det borde funka. Ett ansikte där. Ta lite mer rött i ansiktet. Så här, den här kan ha en liten röd plagg på sig. Där har vi faktiskt en liten ljusfläck. Den kan vi faktiskt måla över med lite tunn färg så får det se ut som att det lyser lite där. Det är lite välblött där nere så här längre ner. Tyvärr. Den där ska ha lite blå skjorta på sig. Jag tror det byxorna också lite för det måste också torka lite grann där. Jag tror det är rätt för jag cyklister nu också. Jag gör så att jag tar en liten paus och sätter den här i solen en stund för det där är också lite för blött.
Nu har den här torkat lite bättre faktiskt. Jag ser att bilen rann bort lite på en kofara här och faktiskt fyller lite hårdare tycker jag. Fyller lite däcken lite tydligare där. Baksidan faktiskt funkar sådär. Jag tar och mjukar upp den lite delen kan. Sådär. Det funkar så. Det är torrt här så vi kan faktiskt göra benen på människorna här. Och då tar jag också dry brush. Jag tar lite bärnstenar och ultramarin. Väldigt tjockt med färg. Jag ska faktiskt testa någonstans. Det ska vara lite mörkare tror jag. Jag provar det. Jag gör hennes ben. Det blir en hund det där faktiskt. Och sen jag... Oj, vilken tjock ben han fick där faktiskt. Ska faktiskt göra som den sitter, det hänger ihop lite grann. Jag har en väska på sig över armen. Så det blev en stor grej där nämligen, så jag tänkte göra en liten väska av det sådär. Huvudet får vi lite mörkare. Så det syns mot bakgrunden. Ja, också lite kraftigare sådär. Ja, nu fick hon alldeles för mörkt ansikte. Då kan man faktiskt, kan man inte göra så att man faktiskt tar lite färg. Man blöter lite grann och trycker till där så får man lite kraftigare. Det är faktiskt bättre. Han fick också lite mörkt. Ta lite, lägger lite orange till hennes ansikte där. Men det orange brukar tendens att försvinna in när det torkar så att man... Det kommer lite varmare i ansiktet på honom. Jag tycker det är tråkigt. Jag tycker den här grejen jag gjorde där över axeln var lite för kraftig. Det kan faktiskt få se ut sådär. Det är lite speglingar från det här hade jag tänkt. Faktiskt så det får nästan lite skugga så jag blöter lite här. Framför dem först. Så tar jag en liten mörk färg och lägger. Droppar i sig bara. Det ligger lite extra mycket där vid det de hade med fötterna då så att säga. Och så hoppas jag att det här ska flytta ut. Normalt borde det rinna ner, men det verkar inte vilja göra det idag. Men jag tror jag mjukar upp kanterna på det lite grann. Det blir lite mörka kring dem bara. Det jag ville ha en liten tendens mörka. Jag kommer att dra en liten linje sen också med trottoarkanten, men det verkar inte. Det där är bra, vi ska göra trädet kan vi göra nu och vi kan även mörka de här mörka fönstren här. Och det som händer nu när jag gör mörkare fönster här, väldigt mycket fönster, jag ska inte göra alla fönster faktiskt. Försvinna bort där. Så kommer vi få får vi fram ännu mer ljus i bilden. Vi har ju en väldigt mörk yta här och där är väldigt ljust. I och med att det gör lite mörkare här nu. Det är en balkong här också. Kan vi leka lite med den. Gör någonting. Göra räcken och grejer här. Tar jag nästan... När jag gör de här fönstren här bakom dem så att då tar jag nästan alizarin och ultramarinblå. Väldigt mörk lila färg tar då. Här. Och som jag sa tidigare kanske är det en lite tydligare fönster. Något fönster går ner lite längre ner här. Viktigt också att man har överkanten på de här fönsterna följer perspektivlinjen. Alla behöver inte vara exakt men man får inte göra dem allt för olika så att säga. Jag fyller lite detaljer på en del fönster här. Här har vi glömt bort helt och hållet den här grejen. Ja. De här försvinner bort i. Inte där borta. Ja. Det är en liten fönster. Gå ner bakom där också. Vi kan göra cyklisten när vi ändå håller på med dessa ansikten. Så där. Han är ju inte någon central figur i den här målningen. Han behöver ju inte vara så noggrann med egentligen. Det var en liten vit linje där som jag tänkte vi kan behålla den och låta han vara någon.
inte vara så synlig heller så att säga. Men... mycket mörkt på honom eller? Vi ska man sätta en liten röd lampa där sen, då kommer man se att det är en cyklist. Kommer man se direkt. Ja, det här kvället jag gjorde. Han ska också vara lite skugga från honom på marken. Så vi gör lite mörkare sådär. Skjuta ut. Och jag tar och gör lite extra mörkast närmast honom då. Här kan vi välja ut krafter just vid hjulen där. Främhjulet syns knappt. Det är viktigt att man inte gör för tjocka hjul och sånt på sån här cyklist. Ja, jag har honom där. Han får där. Nu ska vi göra träd. Det blir egentligen bara trädgrenar, men jag tror vi får göra en som går över där. Det kan vara fint. Gärna upp i här så vi binder ihop hindren med marken. Då tar jag min rigger här. Det är lite lila i bakgrunden. Vi tar nästan samma. För jag tar blått och lila och blandar ihop här. Och lite början och mörka ner den lite. Det får riktigt mycket färg här i den här. Här ser ni varför min palett är så smutsig ut också. Det där borde funka så. Så är det lite grenar som kommer upp här. Det här är svåra med det här att man får dem att inte göra likadant hela tiden. Att de verkligen förgrenar sig till den grenarna. Nu blir jag tyst igen och det beror på att jag koncentrerar mig lite extra mycket just när jag gör det här. Det är viktigt att man inte låter det bli. Så här, lite krafter längre ner här. Några grenar kan få hänga neråt. Det är kraftigt där. Det här vart inte, det där blev inte bra så. Jag gör lite mer grenar där. Här också lite för, du får inte göra för tvära avslut. Måste som skina ner grenarna. Låt det här trädet skina ut ur bilden. Slipper göra nederdelen på det. Det var lite grenar här nere också. Jag gillar inte det här. Ja. Här kan vi faktiskt göra, när vi ändå har penseln kan vi faktiskt dra den här trottoarlinjen jag hade tänkt dra här. Så. Vart lite flygande så. Trottoarkant här också. Det har varit för tydligt. Ja, då, jag vet ju vad jag brukar göra då brukar jag skynda mig bort lite grann. Vi förstörde skuggan från cyklisten här också. Ja. Det vi kan behöva göra nu är ju att hon ser ut som att hon svävar i luften. Det beror på att fötterna och inte ner till marken. Så är det bättre. Det vi kan göra nu är att den börjar faktiskt bli lite färdig. Vi ska göra lite highlights på, i alla fall på de gående där. Då tar jag en liten gul vit här. Jag tar och blandar lite gult i den. Det är väldigt mycket gult ljus här så att jag tänkte man inte tar kriget på den här. Jag lägger lite highlight. Ursäkta. Pannan på henne.
kan det vara så att det blänker till lite i cykeln här också. När man är ute och cyklar. Inte för mycket. Nej, här börjar det lysa. Tycker jag nederkanten på ljudet. Det var för mycket. Gör ni för mycket av det vita så är det ingen fara. Det är ju lätt att ta bort. Jag kände att det har varit lite för mycket. Det här är en liten blöt fläck. Jo, jag glömde en sak här nu. Det lyser från de här lyktorna så vi kan ju faktiskt göra en liten blägg från dem där. Om jag vänder lite vit färg kan jag fylla i den här linjen lite grann här också. Vitt på vissa sträckor. Nästan lite där va. Här gör jag också lite dry brush över det. Det inte blir så, inte blir för mycket. Ja, jag tror faktiskt det här är klart. Hotel Crystal Palace i solnedgång en kväll och ett par som är på väg hem. Eller har just bokat sitt rum och på ut på stan för att shoppa lite och en liten cyklist här som är på väg hem och en annan bilist där med ett litet barn i baksätet. Ser jag där som åker hem nu. Varit på förskolan kanske. Så ser det ut. Och som ni ska repetera lite vi gjorde då. Ljusa partier, väldigt ljusa. Mörka partier, väldigt mörka. Så vi inte målar de här i ungefär samma styrka. Det är viktigt att skilja på styrkan. Jag använder varma färger här och går över till kalla färger så att jag får kallt på vissa ställen och varmt på ena sidan. Och de förstärker varandra, precis som ljus och mörker förstärker varandra så förstärker det varma och kalla färgerna varandra också. Och sen gör jag inte för mycket detaljer. Jag vill inte sitta och göra varenda liten detalj på alltihop här för då blir det stelt och tråkigt. Utan det gäller att lämna över till den som tittar på bilden att skapa. Den skapar så att säga mer än om jag hade gjort alla detaljer. Så att det gäller att vara lite flyktig med penseln. Inte göra för lika heller när man gör grejerna. Så att man gör inte alla fönster lika utan man varierar dem lite grann. Och knepet med det är att om jag har gjort alla fönster lika. Då hade man talat om för åskådaren som tittar på bilden att så här ser fönstren ut. Och då ser de ut som en tarvlig akvarellmålat fönster. För det är ju vad det är. Men om jag målar olika så här. Då plussar man på något sätt ihop att det blir ett fönster ser ut som summan av alla de här fönstren. Och det innebär att det är jättemycket detaljer upplever man och man ser jättemycket grejer på så sätt. Så att det gäller att variera lite grann. Här kan jag ju tycka då att det var väl lika. Men det där är lite diffusa områden så att det får vara så där. Så ser det ut alltså. Hotel Crystal Plaza.